Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video. Äntligen är jag tillbaka. Det var så sjukt länge sedan jag la upp ett klipp nu. Jag tror det var nästan en månad sedan faktiskt. Men det beror på att som de flesta vet så håller jag på att flytta och så har jag börjat jobba väldigt mycket. Så det har faktiskt inte funnits någon tid att lägga upp något YouTube-material. Men nu gott folk så är jag äntligen tillbaka. I dagens klipp som ni ser här på skärmen som snart kommer börja rulla, så spelar jag och Macmillan lite av ett spel som heter Ring of the Elysium, tror jag att det heter. Det påminner om de här PUBG och Fortnite-spelen. Det är liksom ett Battle Royale-spel som jag tycker extremt om, mycket om. Jag har bara spelat 2-3 games, men hittills så tycker jag väldigt mycket om det. Och det är för tillfället gratis. Jag tror det kommer vara gratis också, men jag kan lämna en länk till det spelet i beskrivningen om ni känner för att testa på det. Så hoppas jag att ni tycker om klippet och jag hoppas att ni tycker att det är kul att jag är tillbaka på YouTube. För nu jävlar kör vi. 2019. Let's go. Hur använder man den då? Taser? Ja. Det går ju. Oh, fett coolt! Ja, och okay, snabbare. Men om man blev så mycket snabbare. Men... Jävlar var... Nej, snabbare var det inte. Men det är väl bra i nedförsbacken. Kanske det. Skulle jag kunna tro. Shotgun! Som jag fattar det så delar man, alltså man kan inte droppa vart som helst, så det är antagligen du och jag och ett team till här någonstans. För märkte du inte det? Det blev upptaget om man valde en spawn point. Okej. Okay. Så jag tror man delar på spawn points. Så man inte bara alla droppar på samma ställe liksom. Kolla värsta bilen, kan man köra den här? Oh! Kolla, vad coolt! Snyggt va? Sån här vill jag ge den. Mina vapen! Jag tar allt. Tog du en sniper? Jag vet inte. Ska vi se. Kitori heter den. Is this a sniper? No. Det är ingen sniper. Jo, det här kanske är en sniper. Tror jag byter. Ohohoho. Mac. I wanna shoot you in the head. Åh, snyggt. Jag har sniper. Scope? Va? Har du scope? Ja. Det fick jag automatiskt. Nice. Men jag vill inte ha... Jag droppar shotgun för den där, tror jag. Du kan ta shotgun om du... Nej! Det där är ju... Jag tänkte bara, vad gör du? Såg jag lite fel. Så, nu är det rätt. Du får inte snipa, det är mitt jobb. Nej, du brukar faktiskt snipa mer än vad jag gör. Faktiskt. Så. Har du något sikte på den här? Ja, det är nice. Det är lite småhackigt det här spelet, måste jag säga. Jag har inte märkt något. Har du inte? Alltså, ingen större så. Men du är ju van att spela med 20 fps, nu är det. Tack. Vadå, ska vi ha... Vi har väl lootat klart det här sättet. Tror du? Ska vi hoppa ner här och åka snowboard? Fett kul. Tror du inte vi är där då? Nej. Se, ja, men det där är ju hur jävla brant som helst, ja. Du galen. Jo, men vi kör, jollo. Du vet, jollo, jollo. Det är ju fall damage hela mitt liv. Nej, men vi har ju snowboarden. Tror du inte? Ja, men du kan ju toppa från den där höjden. Jo! Så. Vill du köra här ju? Ja, men... Ska du vara mest? Okej, okay, ja. Jag tror det där kanske är mer för gliding, va? Ja, jag tror det. Eller, det kanske hade funkat. Jag är sugen på att testa, alltså. Ska jag testa? Nu kommer jag dock inte upp igen, tror jag. Märker jag ska testa. Shit, vad nice det var. Okej. Okay. Vill du kolla på när jag testar? Ja, jag är redan åkt ner. Jag är långt bort. Mm. Men du kan se en ändå, kanske. Vi är grey zone. Du var safe zone, va? Ja. Okej. Okay. Alltså, jag vet inte vilka vapen som är ett, bra. 1, 2, 3. YOLO! Mac, jag är knockad. Var inte T? Jo. Ja. Jag blir knockad. Då funkar det inte. Då måste man ha gliden för att hoppa ut där. Ska vi se om jag ens kan komma upp här. Jo, du kan det. Tro på dig själv. Så jag springer snabbare så. Du måste rädda mig, jag kommer dö. Spring snabbare, pojke. Är du en flicka? Ja. Du är en liten flicka. Jag bytte till en fett snygg jacka också. Så, kämpa där. Vad sa vi? Var grå och safe som?
Ja, precis. Ja. Då är vi safe, så att säga. Det fanns loot där nere, så. Mm. Var det nice att åka snowboard där? Ja. Gött. Unable to use this item in this state. Mycket kan man bandagea fullt, HP. Det beror på att man inte kunde. Ja, jag märkte inte att man inte kunde. Vad sa du? Jag märkte inte att man inte kunde, så. Nej. Jag gillar mig. 290, det blir lag. Alltså, det här är ett jävligt snyggt spel ändå, måste jag säga. So much potential. Ja, då måste bara fixa FPS:en som i alla sådana här spel. Om man hoppar lite då, det måste man kunna göra. Ja, oj jävlar. Stopp, man kan, stanna gubben. Man kan ha flera attachments på dem samtidigt. Mm-hmm. Så att om du trycker på V så kan du byta mellan Red Dot och Skapet, till exempel. Ja, okej. Jag förstår. Det där ser fett coolt ut. Den vill jag testa. Jag har inga skott i den. Vad är det för skott i den då? Det vet man inte. Jag springer utan skott så länge. Jag har typ tagit alla skott. Jag har en MPX-SD-weapon. Jag vet inte vad jag behöver för skott. A suppressed submachine gun comparable to the MP5. Står inte de att kolla på? Nej. Nej, vad dumt. Men jag har 7-6 ammo, 4-5 och 12. Har du något annat ammo som jag kan testa? Vilka svar du hade? 7-62, 12 och 45. Jag antagligen 9mm ska. Maybe. Har du det? Hur splittar man då? Nej, det vet jag inte. Du kanske klickar på en knapp. Kanske högerklickar. Nej. Kanske inte går att droppa. Jag kan inte ens droppa normalt. Nej, men då går jag ta mitt andra med skott i. Vänta, om jag gör så. Ja, där. Ja, okay. Du hittar. Hur gjorde man? Då frågar man hur går att splitta. Men du, man drar den till nearby loot. Mhm. Alert error, don't stay long. Back! Okej då, fan vi rör oss. Får röra oss 2 meter, bro. Ja, rätt. Jag undrar vad som händer om man står kvar eller? Det gör nog jävligt ont. Det är såna här saker man måste utforska. Var det inte härifrån vi kom? Jo. Lyckat. Måste ju gå och splitta på något sätt. Splitta och splitta. Mycket behöver. Jag vet inte. Ge mig lite bara. Så. Tack. Hur gjorde du? Det var bara att hålla in kontroll. Mm-hmm. Fick inte att funka första gången. Får jag köra upp för spacka? Nej, det var lite säkert. Varför byter jag inte ut pistolen? Det kan man väl göra. Ja. Det var ju jävligt smart, Krimma. Jag kör AK för long range, och så har jag en shotgun, och så har jag en SMG. Nice. Hur många är kvar då? 40 pers. Vi måste ju få lite kills nu. Ska vi gå upp här i Blue Peak Town, där vi kommer ifrån? Var det inte där vi kommer ifrån? Jo. Det är massa, vad betyder de här korsen, eller vad det nu är? Är det att folk har dött där? Ja, nej, det är att man kan klättra, tror jag. Ja. För det var ju tredje packet, att man kunde ha klättergear. Okej. Okay. Typ där du hoppade ner och dog så fanns det ju en klättervägg då. Ja. Nej, gick inte. Det är lite svårt att styra den här snowboarden. Nu byter man säte. Ska vi åka brum? Åh. Får jag köra? Hur fan funkar? Jag fattar inte hur man... Okay. Man borde kunna byta plats när man sitter i bilen, kan man ju tycka. Jag tycker det, men fattar inte hur. Var ska vi någonstans? Tack. Ah, vi blir beskjutna! Ser jag inget. Alltså, det är jättesvårt att köra bil. Bara så du vet. Jag har en markering mot. Ska vi gå upp här? Jag vet inte, sköt de här uppifrån. Ja, jag tror det. Som jävla upp höger. Då åker vi in hit. Ja, men jag är ju... Ja, vi kommer ju dösa jävla hårt. Ja, men det är det värt. Let's go! Alltså, det är så... Tur att man okay. Inte... Eller tog jag skada? Ja, jag tappade HP. Ja, när körde in i ett träd. Kan man gilla sig... Fan, vad det hackar, alltså.
Den här bilen är stark. Jag klarar mig upp för snö utan problem. Här på en kulla. Här står det. 9 hade jag bara lagt. Ser man nu? Fan, kunde du ta bandage i bilen? Ja. Okay. Jag har ingen bandage kvar. Alltså, jag undrar vart vi vill ta vägen. Nej, inte jag heller. Jag vill leta reda på dem där. Vi går, kom hit. Vi går upp på berget. Så vi kanske kan se dem. Ja, så det verkar ju ganska dött. Man är ju så jävla gömd. Vad händer nu? The temperature is wrong. Okay. Prepare to evacuate. Nu är vårt område. Fuck. Ska vi hämta bilen eller? Jag vet inte. Vad tycker du det är då? Antingen bilen eller snowboarden. Vi kan snowboarda. Det är coolt. Det beror på. Hjälper du att hålla en skift, tror jag? Jag vet inte. Oh shit! Den aktade mig! Oh, ja, nej men inte upp igen då! Fan vad svårt det är att styra här. Jag vet fan vad du tar vägen. Liksom. Jag åker ner. Vad fort det går! Det brann nej, så fan! Vad händer? Det går inte att styra den här alltså. Alltså jag kommer ju dö ett jävla träd eller någonting. Jävlar vad fort det går! Alltså shit! Nej, okej. Okay. Jag bevingar upp. Jag är fett säd, jag vill flyga där. Men kolla vart jag åkte. Upp hit. Okay. Shit. Det gick bra ju. Ja, det gjorde det. Men jag hoppades på att kunna flyga på ett kupp, men det bara pip, tog tvärnit. Nu vill jag vara nära dig, för nu börjar det bli läskigt. Det här är stället att loota alltså. Men hörru, vi måste in i zonen. Ja, men, ja. Upp hit. Finns en bil här. Ja, kom då. Airdrop supply has arrived. Ska vi åka till droppet? Även. Kan man se den på kartan? Jag ser den här. Den är rakt framför mig. Den är typ. Nu hackar du till lite. Ja, jag kände det. Sluta hacka spel. Oh jävlar! Jävlar! Så hände? Ja, du hackar till och så bara kom det i 100 km i timmar. Pjum! Nu står du spinner i snön här. Nej, men sluta hacka, vad fan. Jag tryckte med timmen på att försöka hoppa ur, men... Nu står du i luften också. Alltså, men sluta nu! Spel. Jag sprang precis 300 meter och sen bara teleporterades tillbaka. Ska åka snowboard nu? Nej, kanske inte. Nu åker droppet upp i luften nu. Ja, det gör det inte. Bugga spelar du ut totalt nu, eller? Jag kommer ingen vart, jag står och bara flyger tillbaka till samma ställe hela tiden. Alltså, nu springer jag om dig. Du är långt bakom mig för mig. Vad fan. Spel, please fix yourself. Ah! Okej, okay, nu flög jag bak som fan. Det gjorde jag med. Du står helt still. Nej, det gör jag inte. Krascha spelet. Jag vet inte. Jag skulle kunna tro det, va? Entering safe zone, säger han. Okej, så kommer jag tillbaka dit, ja. Fan vad synd. Nu rör du på dig i alla fall. Jag håller in och springer hela tiden. Ja, men innan så stod det helt tillbaka. Are we back in the game? Ja, tvek. Nej, jag vet inte. Jag följer efter dig. Det här är en unik grej på sådana här spel, att man kan åka snowboard och grejer. Fucking hell, vad händer nu då? Shit. Det är värsta slottet där nu. Ska vi verkligen åka ner hit, Mac? Så jag stannar här. Ska låta lite. Hur stannar man? Wow, vad det låter. Tryck på T igen. Vi blir beskjutna. Ser du dem? Utan paus? Ja, jag tror det. Ja, han sitter uppe på taket. Jaja, han sköt mig. Show yourself, I'm gonna shoot. Så. Ha! Knockdown! Grimma fick han! Ja, han är bara knockad. Vart är hans kompis någonstans? Han sitter i fönstret. Vilket fönster? Under eller?
om ut. Jag måste, nej! Vad nära. Nej, va? Jag är ju knockat på taket, nu vill jag ta... Nej! Åh, 13 HP! Det är folk bakom oss också, alltså. Har du någon HP-pack? Jag har ingenting. Jag vet inte. Ja, det är folk bakom oss. Nej, min tog slut. Har du inga HP? Nej! Hur gör vi det här? Det är folk runt omkring oss. Vart var han då? Ja, han satt i fönstret. Jag knockade honom på taket och så satt han i fönstret. Men hur fan fick han det? Ja, men han sköt på mig. Jag missade. Jag sköt emot honom så han gick ifrån. Men... Ja, jag försökte knäppa honom, men jag är inte så bra på det här. Är han kvar där inne? Så det är svårt att se någonting. Han lär ju ha gått och... Nej, jag ser honom. Han sitter kvar där inne. Han sitter bakom en... Vilket fönster är det? Längst till vänster, högst upp. Men det är det fortfarande. Jag ser ingenting. Jag är lite rädd för att jag har ingen HP som sagt. Hur fan kan du se något? Men han... Jag har ju en sniper. Har inte du? Du har inte det. Nej. Jag har ju värsta siktet. Nu lät sin kompis där bara. Eller så kanske inte var hans kompis. Nu har han ju röp, så är garanterat. Uppe på taket? Ja, höger. Åh, jag tror jag träffade han. Eller så var det du. Nej, jag träffade ingenting. Är han kvar där uppe? Ja. Vart? Han lyckas upp. Är det där han? Nej. Alltså, det är folk bakom oss också. Jo, så. Jag hör det. Jag vet inte vad vi... Oj. Jag vill inte bli inboxad bakom. Han springer. Han flyttar sig. Nej. Där är lockad. Snyggt. Jag ska finisha. Men hur fan kan vara det där miss? Han dog inte. Alltså jag träffade 4 gånger när man knockade. Han dog inte. Okej, aj. Vart? Jag blir skjuten. Jag vänder. Vi går in i våran kurre och gömmer. Nej! Jag är knockad. Fuck. Du, bror. Spring! Du är min väg. Spring, bror! Kommer du hit, eller? Ja, om jag inte dödar mig på vägen. Vi måste byta taktik, alltså. Ja, och droppa HP fort som fan, då. Nu börjar de skjuta på varandra där nere. Kan du köra här, tror du? Ja. Vi gutschgang. Va? Alltså, han kan se mig från om han vill. Vad var han någonstans? Jag vet inte. Jag var bara beskjuten från ingenstans. Okej. Okay. Vi testa gå uppåt här istället? Eller, fast vi är i safe zone, va? Ja, det är det. Vi har ju safe zone. Fast egentligen skulle jag nästan vilja backa upp lite. Okej, det är folk. Det är ju folk som är precis över oss. Är de uppe på det där berget, tror du? Jag tror det. Det är nu man ska ha climbing här. Bil. Ska vi bara sitta här? Vi kan inte bli inboxade. Alltså det är folk southeast. Det är en precis över oss på west. Och sen är det folk north också som sitter i husen. Jag vill nästan gå bakåt upp på kullen. Jag får göra det. För då är vi fortfarande i safe zone. Undrar vilka vapen som är bäst på det här avstånd. Ja, det är nog min SMG ska jag kunna tro. Ja, byter tror jag. Hur vill vi göra det här då? Ja, han måste ju sitta uppe på den här kullen. Jag hör ju skottet kommer precis härifrån. Du springer. Ja. Yeah. Du, hur är det för mig? Inte för att han hör stepsen när han skjuter kärnan mycket. Nej, det är sant. Jag vet inte om vi kan gå upp för den här kullen. Och så kriga mot några så de lär sig oss gå upp här. De lär sig oss, ja. Ja. Alltså, det här är väldigt brant för min smock. Jag är med mig. Är du lite rädd? Jag vet inte ens om man går upp hit. Du kommer upp höger där, men det gör inte jag. Vad fan? Jag tror inte att vi kan komma upp här, Mac. Alltså, det blev helt tyst nu. Jo, här. F-climb pack. Nej, vi ska göra som du sa. Vi ska ha F-climb packet. Shit, nu är vi ju riktigt jag dålig på skon. Men chill, vi chillar här. Hur fan kom du upp alltså? Men jag är klättermonster. Det vet du väl. Jag undrar om han hörde oss när steppa för att han bara slutade plötsligt. Det dog han kanske. Han kan ha dött. Ja, jävlar. Vi ska ha haft climbing som du sa här upp för den här muren. För jag tror inte vi kan komma upp hit annars. Nej. Frågan, alltså... Nej, ja precis. Bara någon som har climbing gear som kan komma och söka upp. Om man har en sniper och climbing gear, då lär det vara OP. Ska vi chansa på att han har dött där uppe? Jag tror det. Jag tror ingen... Jo, de kan ju komma ish bakifrån, alltså, men jag tror ju... Det är ändå 7 pers kvar, det är fan sjukt.
Jag tror vi... Nej. Okay. Det är någon på andra sidan. Eller är det uppe? Jag kan inte känna om det är uppe. Ja, ah, där. Vart? Helikopterplattan, nu kommer den. Så alla ska ner till plattan. Vart är den då? Det finns på kartan. Oh my god. Hur fan ska vi? Så de som hinner upp i den vinner eller vadå? Ja, de som hinner upp i helikoptern. Frågan är om vi ska vänta på den subben som är bredvid oss. Klart, han måste ju hoppa ner. Men kan vi inte döda alla och sen hoppa upp? Jo. Ja. Jag kan snipa dem. Var kommer den åka då? Det vet man inte. Jo, det vet man visst. Här framme. Står, det är en helikopter på plattan just nu. Ja. Nu glider någon där, ser du det? Han blir beskjuten. Eller så skjuter han själv. Vart är helikoptern? Jag ser inte den. Jo, vi måste ju röra på oss alltså. Ja, det är en kille där. Alla glider ner alltså. Det är en kille där. Alla glider ner. Nej! Det finns ju fyra platser i helikoptern. Ah, jag kommer där. Nej, inte fuck där. Now. Är du knockad? Okej. Okay. Jag trodde ikke. Men ser du att det finns fyra platser i helikoptern? Av sex personer. Är det sex personer som inte är på? Det finns fyra platser kvar. Det finns fyra platser kvar. Du laggar som en liten robot. Ja. Nej, jag skulle haft en glider alltså. Känner den. Nyss födde vi climbing gear. Vi kan chilla, vi kan snipe. Han är uppe på taket här alltså. Skit. Vilket tak? Här, uppe på taket. Ja, han står inte stilla. Nej, men han springer ju fram och tillbaka. Stå stilla två sekunder, kan jag få skjuta dig. Enkelt. Du träffade han, dog han. Han är nice. Död. Ja, jag vet inte fan vi ska komma ner härifrån. Vi måste nästan gå ner där vi kommer från, höger och sen ner och där. Ja, snowboarden ner. Fem pers. Alla sitter bara och pratar den här just nu. Ja. Så frågan är om vi är de som ska gå fram till den, det vet du fan. Aj! Mm. Vad hände? Nej, jag höll på det. Okay. Det är 60 det är sekunder, vi måste boarda nu, sorry. Ja, precis. Vi kör full jollo bara. Aj, aj, aj. Den här går inte att styra. Så. It's getting dark, bro. Jag är knockad. Jag är knockad, tyvärr. Skjuta den? Ja. Från fuck huset, tror jag. Ja, jag är dead. Jag är dead. I'm heading for it, bro. You can do it, bro! Run! Jag ska inte... Nej. Fy fan, vad nära du var då. Men hur fan var det här då? Man sitter och väntar de sista 20 sekunderna. Hur... Vinner man då? Antingen eller så dör man väl, eller så kommer man upp, antar jag.